och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag öppnar vi en riktig budgetfavorit. Det här är nämligen Catrice Cosmetics. Och de har gjort något helt nytt i år. Den är lite Great Gatsby-inspirerad och den heter också The Great Christmas Advent Calendar. Och den ser ut, och kolla, jag hade inte öppnat den fullt ut innan. Alltså tog bara bort plasten runt. Alltså den är jätte, jätte, åh, det är luckor i den här. Oh my goodness, ja, den är i alla fall jätte, jättefin i år. Catrice brukar ha typ som en sån do it yourself kalender som brukar vara helt fantastiskt bra, men det här är ju personligen, tycker jag själv, mycket, mycket roligare. Catrice är ett väldigt, väldigt billigt sminkmärke som har otroligt hög kvalitet. Ägs av samma koncern som typ så Essence och, ja men du vet så, de gör väldigt, väldigt högkvalitativt smink tycker jag själv. Mycket dupes och sånt. Och ja, jag älskar Catrice så himla mycket. Jag har köpt den här själv och jag lämnar såklart en reklamlänk här nedanför till kalendern om det är så att ni vill själva handla den. Nu hoppar vi in hörni i Catrice adventskalender 2024. Jag hoppas att ni är redo. Om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Det här är inte mitt riktiga hår. Jag är bara besatt av min nya lös flätetoffs grej där bak. Jag gör sminkcontent året runt. Jag gör också vloggar, resevloggar, Instagram, TikTok, you name it. You can find me there. Och jag hoppas att du vill stanna kvar här på min kanal om du är ny här. Nu kör vi. Jag har min lilla spatel med mig idag. Första luckan så har vi en fullstorlek highlighter. Det här är deras Catrice highlighter. Heter den bara. Jag orkar inte leta med de jävla plastplöpparna. Jättefin champagneig färg. Skulle gissa att den här är framtagen specifikt för kalendern. Men den är jättegullig fullstorlek. Oj oj. Här var det vaselin. Under Eye Brightener. Det här är ärligt talat en av marknadens bästa color corrector för under ögat, för att ljusa upp och så. Den här tycker jag personligen är bättre än många av de dyra ni vet från typ så Becca, Anastasia och så vidare. Alltså den här är så himla bra och jag tycker att det är så kul att den är här i. Det här är en ljus persika eller lite laxfärgad grej, så den är definitivt för någon som har mörka ringar, typ i min, vad ska man säga, ljushetsläge på huden. Men även med en mörkare hudton, ganska mörkt, inte allra mörkast, så kan man använda den här. Det beror lite på vad man har för typ av coloration i ansiktet som man vill gömma. Skitbra produkt. Utanför adventskalendern så finns den här i mörkare färg också. För de som har annan färg på sina underögon och så. Lucka nummer 3. Åh. Wow. Okej. Kolla guld, den kändes dock jävligt plastig och fin. Eller inte så fin, den kändes väldigt så plastic, men det här är i alla fall guldläppstift i. Oj, vilken fin. Jättefin färg, kolla. En lite mörkare medium nude, den heter C01. Jag känner inte så mycket doft för att jag är förkyld som ni hör. Men jätte, jätte, jättefin. Litet läppstift. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi en lip liner. Okej, det här börjar så jävla bra. Alltså den här kalendern kostar runt 5 hunkan. Och än så länge så sjukt bra. Det här är Catrice lip liner i C01. Och den ska då matcha, gissar jag, läppstiftet. Alltså, de här produkterna finns ju även i deras ordinarie sortiment. Jag vet att det är framförallt den här lip linern gör det. Och jättefina produkter, alla 4. 4 fullstorlekar, 4 luckor. Fuck yeah, I'm happy about it. Lucka nummer 5. Här har vi en sheet om någon slag. Hydrogel eye patches. Ni vet, under ögon patches. Jag tycker att det är nice. Personligen så föredrar jag att använda mer eye patches än vad jag använder sheetmaskar nu för tiden. Det har verkligen gått i lite olika vågor och jag är helt övertygad om att det kommer vända igen någon gång. Men de här är, ja, jätte, jätteroligt verkligen. I like that a lot. Eye patches. Vad? Jag vet inte, idag känner jag mig bara, jag är liksom förkyld, jag vill få saker gjort. Gumman känner sig fierce med den här long ass braiden. Nej men du vet, jag bara kör. Oh, what is this? Cream to powder blush. Oj, vilken fin färg. Den här färgen ser precis ut som Pillow Talk ifrån Charlotte Tilbury. Kolla, cream to powder också. Mafaka, we gonna try you. Den där ska vi testa, jätte, jättefin färg. Ser precis ut som Pillow Talk som sagt. 6. Vad kommer efter 6? Man går och lägger sig. Nej okej, förlåt. Nu tar vi lucka nummer 7. Den är här uppe. Oj oj. Åh nej.
Jo, okej, det är en borste. Jag trodde det var typ en, jag trodde att det var typ en, vad heter det? Som en nagelfil. Eyeshadow shader brush är det här. Och vi vill definitivt se hur en liten shader brush från Catrice kan se ut. Än så länge så är det ganska liknande sortiment som de har haft tidigare år. Men mycket mer välkomponerat i den här fina. Och kolla, den är guldig. I love gold. Och det här är en perfekt shader brush under ögonen. Till den här looken till exempel har jag använt en sån här liten penna. Jättefin. Okej. Okay. I like this one a lot. Jag kan säga direkt att den här kommer definitivt att vara värd lilla prislappen. Vi har ett rött liquid lipstick. Det här är Catrice MAC liquid lipstick i 8. Och det här är i färgen. Ja, den är så hella röd. Den har ingen färg. Och det står också, a warning, stains the skin. Det betyder att den här är vegansk. Jag tror, luktar ni vet sådär precis som, de matta produkterna från NYX luktar, vet så. Crème brûlée, cupcake, vaniljet. Jätte, jättefin röd. Flytande läppstift. Amazing, okej. Lucka nummer 9. Oh, we have a nail polish. Och det här är ett rött, men den ser ut att slå lite i rosa. Undrar om det är ett kräm finish. Ja, det är det nog. Det ser bara ut i kanterna som att den slår lite rosa. Men ett mörkare rött, jag kan säga det, jag känner inte så jättemycket doft. Jag känner lite mer nu än för några dagar sedan. Men starka dofter som typ nagellack, det är bara puff, slår upp. Ja, ni får ju bara ursäkta mitt hostande. Herregud. Det här är Catrice röda nagellack i alla fall. Jätte tjusig. 9 luckor, 9 fullstorlekar. Eyepatchesen är den enda lilla. Eller vad man ska säga. Och jag kan redan säga att vill du ha en riktigt mysig och trevlig och fin adventskalender i december med mycket smink i, ja, då är det här en jävligt bra contender alltså. Lucka nummer 9. Det känns som att budgetkalendrarna gör sin grej i år. Det här är Catrice Lip Liner i C02. Och den ser mörkare ut än vad den faktiskt är. Det är en rosa, den är inte röd. Jag skulle säga att det är en muted pink. Very nice. Ganska mycket läppprodukter, 4 av 10. Det är väl ändå ganska mycket läppprodukter, men det är ofta det i kalendern. Det är också typ det bästa du kan ha en kalender. Okej, vi säger 5 av 11 istället, för här kommer en till. Och det är det C02. Oh, där ser ni den rosa tonen lite mer på lipliner. Jag gillar verkligen att de har matchande läppstift och lipliner. Eller, jo, lipliner och läppstift. Jag sa rätt, det bara kändes fel. Jättefin. De här känns ganska billiga, men ser jävligt fin ut. Jag gillar mycket. 12 letar vi efter. 12 är här uppe. Ska se här vad som gömmer sig. Här är en pensel till då kanske. Nej, här kom nagelfilen hörni. Helvete, vi har inte fått en nagelfil i en adventskalender sedan tidernas begynnelse. Men den får vi, jag orkar inte stuta härifrån. Det är en nagelfil. Jag vill dock säga det att är det någon kalender som får komma undan med att ha en nagelfil i, så är det en så här billig kalender. Men det var ju so close. 13 är här uppe. I den här lilla liksom. Oj. Face Jewels. Det ger lite essence i år. Vi brukar få lite sånt här i essence. Det är små kristaller for the face. De är pre-glued, så det är bara stick them right on. Lucka nummer 14. Här då har vi pensel. Eyeshadow Blender Brush. Jag gillar ändå verkligen att få penslar i kalendern. Jag vet att vi har pratat om det i flera kalendrar. Men personligen så är det, oj vilken stor. Det här är mer en highlighterpensel för mig. Men det står att det är en eyeshadow brush. Väldigt stor för det. Highlighter hade jag sagt. Och det är eyeshadow blender, ja. Men det, vi har ju fått en highlighter här. De här kommer gå perfekt ihop. Men som sagt, jag gillar verkligen att få penslar i kalendrar. För att jag tycker att det är något sånt där som många, ett, antingen skulle behöva lite fler av. Eller två, lite nya är det talat. Många har liksom samma verktyg som de har haft sedan tidernas begynnelse. Och även om penslar är, du kan använda dem för alltid om du bara håller dem rena, så tror jag att de flesta håller kanske inte riktigt hygienpraxis och tvätta dem och så. Så att lite nya penslar har väl aldrig någon tackat ni till. Nu råkar jag trycka ner 18, men vi är bara på 15. Lucka nummer 15. Vad har vi här då? Lipbalm eller? Hydrating lip mask. Åh, det är en sån swirly swirly. Du vet, den ser ut som Lenage. Ser ni? Lip mask. Swirly swirly, fullstorlek lipmask, det gillar jag verkligen. Det borde vi få i fler kalendrar. 16. En kajalpenna. Vi har fått deras multichrome eye pencil. Oh, kolla, den är guld!
det. Oh my goodness, det är alltså en kajalpenna då. Så, i gelform som har guld på sig. Ni kan ju bara, you better, I don't even care, I'm gonna use that one. Jätte, jättefin. Åh, 17. Nagellack. Helt okej, okay. Jättefin färg. Jag tror att många som sagt uppskattar i alla fall lite nagellack i sina kalendrar. Och det här är ju två väldigt, väldigt fina färger. Alltså jag tycker att typ förpackningen och sånt, den har fått 10 av 10 hittills. Jättefint. Det var 17 eller? Men 16 öppnade vi. Jag tänkte att jag fuskade. 18 då. Där har vi en Hydrogel Plumping Lip Patch. Det är som en sån här under eye mask fast för läpparna. Personligen så älskar inte jag det här. Men återigen, vi pratar om det. Det här är en väldigt billig kalender. Och hittills så tycker jag typ redan att den har varit värd prislappen. Så that's fine. Det är inte jättekul, men it's fine. 19 har vi här borta igen då. Här har vi fler såna där. Ah! Det är såna här nail stickers ni vet som är så populärt. Jag har ju byggda naglar så jag bryr mig inte. Men ändå gulligt liksom. Okej, nu förstår jag varför de kunde vara där uppe i locket när de var platta liksom. 20 letar vi efter. Och jag är ju tydligen helt åt helvete blind. Här är 20. 20! En penna! Vi har fått en till Multichrome Eye Pencil i. Kolla, det är verkligen en Multichrome med typ blå, lila, grön historia. You bet att jag kommer använda de här. Åh, jävla vilken rolig grej att få de här verkligen. Jätte, jättekul! 21 har vi här uppe. Har vi en till pensel. Eyebrow brush. Vi ska se. 20, vad fort gick upp den här idag. Jag tror att det är för att jag är lite sjuk. Jag har liksom inte lika mycket kuriosa att berätta. Vi har en snedskuren ögonbrynspensel eller för liner. Jättetrevlig liten grej. Något jag kan säga dock är att jag gillar när penslarna är fullstorlek. Och de är inte korta, de är inte travel brushes, men de är ganska små. Så jag som har väldigt stora händer direkt blir så här, vad ska jag göra med den? Men formerna vi har fått jättebra. Även om jag tycker att eyeshadow blending brushen borde ha varit lite mindre. Men den går att använda som något annat. Man behöver inte alltid använda sakerna som de, vad som man ska säga, säger att man ska använda dem till. 22 har vi här uppe, nu börjar vi närma oss. Oj, oj. Åh nej. Ett hårspänne. Orkar inte sätta det i håret. Jag sätter det här. Kolla vilket fint hårspänne. Åh, jag vet inte, vad känner ni för sånt? Alltså, återigen, det här är en väldigt, väldigt billig kalender. Så, it's fine. Jag har lite svårt att tända till liksom. Speciellt nu när jag är trött och lite sjuk och så. Hur många gånger kan man säga att man är sjuk i en video? Lucka nummer 23. Ett till nagellack, och det här var ju det finaste hittills. Vad i helvete vilket tjusigt nagellack. Det är typ multichrome i rött, lila och blått typ. Helt otroligt fint. Och sista luckan då. Kom igen, ögonskuggspalett. Ögonskuggspalett. Ögonskuggspalett! Okej, ni vet ju, jag älskar när företag lämnar det bästa till sist. Snälla fin. Snälla fin. Oj, vad fin. Åh, oh, wow. Jag ska ta bort det här lilla plastet så att ni får se hur det ser ut. Hur jag nu ska göra det utan att fucka upp en ögonskugga är en bra fråga. Oj, oj, oj. Jättefin. För det första, utsidan. Kolla på insidan. Jag älskar det. Det är hälften matta, hälften skimrig. Jag älskar den här blåa, det är bruna, det är den här lite rostiga. Vi har lite lila, vi har lite... Oh. Jättefina ögonskuggspalett och Catrice gör jättefina ögonskuggor. Så jag är helt övertygad om att den här, att den är bra. Okej, okej. Jättefin kalender. Nu öppnade vi alla luckor. Det känns som att jag inte missade någon, men jag litar inte heller på någon. Alltså generellt, den här kalendern kostar typ 500 lappen. Vi har bara fullstorlekar på det som är fullstorlekar. Det är absolut lite utfyllnad. Vi har lite patches. Den här lilla klämman till håret. Stenarna. De här glitternaglarna. Utöver det så är allt annat i full storlek. Rolig mix, vi har läppar, vi har naglack, vi har highlighter, vi har under eye brightener. Du vet, inga såna här saker som typ bronzer eller saker som är väldigt
hudfärgsdependent då. Rouget ser jag jättemycket fram emot att testas ut som en perfekt pillowtartup. Och en jättefin kalender. Den här tror jag kommer sälja slut på noll och ingenting. En av de finaste kalendrarna i den här prisklassen. Lätt i år. Och utseendemässigt så blir den här jättefin att ha framme stående tycker jag. Så, den här kalendern. 2 tummar upp från Maggisen. Jag har ingenting att klaga på. Eller lite att klaga på, men det har jag redan klagat på. Så det tycker jag jättemycket om. Jag vill jättegärna höra alla era tankar. Som vanligt nere i kommentarsfältet. Glöm inte bort att trycka tummen upp när ni tittar på en video. Och om ni handlar, gå gärna via min beskrivningslåda här under videon. Och tryck på mina reklamlänkar. Det betyder att jag får en liten slant varje gång ni handlar. Och jag kan fortsätta göra det här med kalendrarna. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!